Många kommer att skippa detta passet. Och när jag säger det så finns det två typer av människor som lyssnar. Den första typen tänker, om många kommer skippa detta passet, då kan jag också skippa det. Det är så lätt, det är en lätt väg ut. Många kommer skippa detta passet, då kan jag också skippa det. Ingen fara. Sen finns det den andra typen, och jag tillhör den typen, som tänker, många andra kommer skippa detta. Då har jag en möjlighet att separera mig från mängden. Om många andra kommer skippa detta, då har jag en möjlighet att lägga in jobb som andra inte lägger in. Då har jag möjlighet att ta och komma längre fram än vad andra kommer göra. Alltså, är detta en möjlighet att separera sig från mängden när andra kommer skippa passet? Eller är det en möjlighet att också skippa passet som alla andra? Och det är en så stor mentalitetsskillnad. Och jag kan koppla detta tillbaka till skolan. När man fick en uppgift eller man skulle göra någonting. Och så sa någon elev bara, men parallellklassen behövde inte göra detta. De behövde inte göra detta. Och det är så uppenbart. Okej, vänta. Så om parallellklassen, om de andra gör någonting men inte lägger upp det till nästa nivå, de gör liksom inte det extra arbetet, och du säger okej, då behöver inte jag göra det heller. Det innebär att du kan som högst, som bäst, ta andra platsen. Du kan aldrig komma före de andra ifall du säger, de andra skippade, då behöver inte jag göra det heller. Så att om man tänker så, att de andra kommer skita i det och därför kan jag också göra det, så kommer man aldrig kunna komma längre än en andra plats. Man kommer aldrig kunna vinna, för att man kommer aldrig att lägga in arbete som andra inte lägger in. Men för min del, ifall jag märker att någon annan inte gör någonting, då tänker jag, nu jävlar, vänta nu. Så det finns en lucka här, en lucka tid, som nu jag ska träna nu. Och vissa säger, ja men jag skippar detta nu för att det här passet är inte viktigt. Eller vad de än säger. Då ser jag nu, vänta. Så du ska ta den här luckan och göra vad då? Scrolla TikTok. vad ska du göra? Vad du än gör med den luckan som inte är produktivt är tid som jag kommer använda för att utvecklas och ta mig framåt. Och jag ser detta överallt. Så till exempel, alla andra fikar. Alla andra äter pizza på fredag. Alla andra dricker alkohol. Alkohol är den fucking värsta, by the way. Alkohol är fan rent jävla gift. Och jag vet om att många gillar alkohol på fredagar. Jag tänker inte liksom lägga mig i den biten. Jag bara säger att för min del, alkohol är rent fucking gift och jag vill inte ha med det att göra. Bara hålla mig borta så långt det bara går. Och det värsta där, det är grupptrycket. Att om alla andra dricker så känner man sig så jäkla utanför om man själv inte dricker. Och dessutom, ifall man ser att man är en ung tonåring eller en äldre tonåring eller ung vuxen, och det finns den där kulturen, den där dryck kulturen. Och dessutom, när det framstår som att man skulle typ vara någon typ av mes om man inte dricker, då är det så jäkla svårt att stå emot. Men det är sådana tillfällen som man har möjlighet att separera sig från mängden. Det är sådana tillfällen man har möjlighet att bli bättre. För att visst, man ska alltid tävla mot sig själv. Man ska alltid bli den bästa versionen av sig själv. Och det kommer alltid att vara så. För att alla har olika förutsättningar. Men i verkligheten, i samhället, så tävlar man mot varandra. För att den som ligger långt ner nu, den som inte har det särskilt bra, den som inte tjänar pengar, den som inte har många vänner, den som är tjock, den som röker, den som knarkar, den personen som är långt ner i samhällsskiktet kan fortfarande ha det bättre idag än vad nästan alla hade förut för typ 100 år sedan. Men det spelar ingen roll, för den personen är långt ner nu. Så att någonstans är allting alltid en typ av tävling, även fast man kanske inte vill se det så. Och möjligheten att separera sig och att bli bättre ligger i arbetet som de andra inte gör. För att alla har bra dagar. Jag kan ha en skitbra dag och jag kan jobba från morgon till kväll. Extremt produktiv, få mycket gjort, tidseffektiv och så vidare. Men inte den dagen som jag separerar mig.
för att alla andra har också sådana dagar. Du separerar dig inte från mängden med ditt grymma jävla pass när du nailar allting och allting sitter. För att alla andra har också grymma jävla pass. Alla andras topp är lika hög som din topp. Alla har bra toppar. Alla har de bästa dagarna. Så det cancelar ut liksom. Du tar inte försprånget genom att ha en grym dag när alla andra också har en grym dag. Däremot, ifall någon mår lite dåligt en dag emotionellt. Det vill säga att någon mår dåligt emotionellt en dag och tänker, ja men jag fixar inte gymmet, jag tar mig till gymmet idag. Hur stor andel av de som vaknar upp och känner sig så skippar gymmet och hur stor andel tar gymmet och drar till gymmet ändå? Om man skippar gymmet då, då hamnar man efter. Om man går till gymmet, då tar man sig före. Väldigt, väldigt simpelt. Och by the way, om man mår dåligt, det är då man ska till gymmet. För du kan inte stå under en tung squatstång och ska squatta den skiten för en massa rep och tro att liksom, du ska göra detta för att överleva. Stången är på väg att krossa dig. Hur fan kan du vara deprimerad samtidigt? Det går inte. Du kan inte vara ledsen och deprimerad när du står med en tung jävla stång på ryggen som du ska knäböja. Så om man mår dåligt, det är då man ska till gymmet. Det går inte att må dåligt samtidigt som man fysiskt anstränger sig riktigt, riktigt mycket. Så idag är en sån pass där man kan separera sig. Och idag ska vi träna sommarmusklerna. Jag kallar det för sommarmusklerna. Vi snackar underarmar, vader och mage. Magen är ju uppenbarligen en sommarmuskel. Jag tror inte jag behöver förklara varför magen är en sommarmuskel. Däremot, om man kollar på vaderna. Om man har shorts på sommaren. Så en väldigt stor andel av det man visar på kroppen är vaderna. Så det är extremt viktigt att man har bra vader. När det är en så stor andel av vad man visar. Och där kommer alltid någon säga, ja det är bara genetik med vaderna. Ja okej, okay, ta du ditt pekfinger, ta alla dina fingrar och peka på någonting där du inte kan göra någonting åt saken. Skyll på att det är genetik, för då behöver du inte ha något eget ansvar. Du kan inte göra någonting. Du är maktlös, du är ett offer. Ja, du kan inte göra någonting åt saken. Absolut, peka bort. Och då kommer nästa person och bara, ja men... Det är ju sant, det är ju genetik. Ja, no shit, det är mycket genetik. Men vad tjänar du på att säga att det är genetik och peka bort fingret? Och om det är så att du är så genetiskt fucked att du kan göra vad som helst för dina vader och du har ju försökt göra vad som helst, du har faktiskt försökt göra vad som helst och det hjälper inte, så är det fine. Men du behöver inte ens gå in på samtalsämnet. Du behöver inte skylla på att det är genetik som gör så att... För att om du har en svaghet och du inte planerar att fixa den eller du inte kan fixa den, så finns det ingen anledning att ge den svagheten uppmärksamhet genom att säga, genom att hitta ursäkter för varför det är en svaghet. Om vi ser till exempel att jag är lite kortare än average. Jag tjänar ingenting på att ta upp det. Nu gör jag det här för att bevisa mitt exempel. Men jag tjänar ingenting på att ta upp faktumet att jag är lite kortare än en average man. Så varför peka på det ens? Och dessutom jag som faktiskt, vi ser att jag kan göra någonting åt mina vader. Jag kan träna mina vader och de växer. Jag vill inte höra någon skylla och säga att det är bara genetik. Bara för att det kanske är sant för dem. Det är sant för den personen att det bara är genetik och du kan inte göra någonting. Men det är inte sant för mig. Och om någon säger till exempel att du kan inte göra någonting åt den saken. Eller du kan inte göra någonting åt den saken för att det är bara genetik. Eller det är bara tur eller det är bara otur eller bla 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 bla. Det är fine för dig. Men smitta inte ner mig. Jag vill inte ha den skiten. Jag vill inte höra det. Jag vill inte ha det i min närvaro. Och om du behöver en ursäkt, håll den till dig själv. Det är fine, men inte till mig. Underarmar syns också mycket. Underarmar är också en sån sak som många kan säga mycket genetiskt. Absolut är genetiskt, men vi ska växa dem så mycket som det bara går. Cardio ska göras av flera anledningar. Men cardio är en sån sak, du kan inte argumentera för varför du inte borde göra cardio. För att alla vet om att cardio är bra. Alla vet om att man ska göra cardio. Så om du skiter i cardion eller säger att du hittar argument och bara det är så tråkigt. Till exempel det är tråkigt. Bara jag väx upp mannen, hur gammal är du? Skiter du i att göra allting som är tråkigt? Mannen väx upp, hur gammal är du? Och om du är ung, om du på riktigt säger att du är typ så här 14 år gammal och tittar på detta. Och du tänker jag ska göra cardio för att det är tråkigt. Tänk hur mycket du kan separera dig
för alla andra i din ålder ifall du faktiskt gör det tråkiga jobbet. För många 14-åringar gör det tråkiga jobbet, framförallt killar. Jag tror tjejer kan vara duktigare ibland, men framförallt killar. Hur många gör det tråkiga jobbet? Inte många. Det är en möjlighet. Det är en möjlighet för dig att separera dig från alla andra som inte gör jobbet genom att göra det tråkiga jobbet. Och du behöver inte känna efter. Du behöver inte vara emotionellt, bara känna att nu ska jag göra någonting jobbigt eller det här är tråkigt, jag måste få... Nej, bara gör det. Man känner inte efter. Känner inte efter. Det finns inget syfte med att känna efter. Och by the way, ifall man har lite mer muskler och man har lite tyngre kroppsvikt. Alltså, jag har en tung kroppsvikt för mina genetiska förutsättningar. Alltså, jag väger inte så mycket. Jag väger 80 kilo, så jag är inte så tung. Men för mitt skelett, för mitt struktur, för mina organ, för mitt hjärta, för hela min kropp så är jag tung. För att jag har mycket muskler för min storlek, min genetiska storlek. Jag har små leder till exempel. Jag har en rätt liten skelettstruktur. Så för min del så väger jag lite mer och då är det extra viktigt att ta hand om hjärthälsan för att man vill hålla i längden. Det här är inte tillfälligt. Alltså de som tänker att jag ska komma i form till det datumet och sen ska saken vara fixad. Bara jag lycka till. Lycka till. Allting är tillfälligt. Dina muskler du bygger är tillfälliga. Och då tänker man, vad ska man ens göra om det är tillfälligt? Ja, men allting är tillfälligt. Det handlar om arean under kurvan. Om vi säger så här, högre upp mer muskler, längre ner mindre muskler, tid på detta hållet. Om du kan ha mycket muskler över lång tid och sen gå ner, så det är mer nice om du har mycket muskler kort tid och sen gå ner. Så det enda man behöver göra är att jobba upp sig då till att bygga muskler, vilket är skitsvårt. Men sen hitta ett sätt att maintaina din nivå över så lång tid som möjligt. Och där kommer hälsa in. Och där kommer också sådana saker in som att, ja, men du behöver inte träna stenhårt med övningar som krossar dina leder mot oändligheten och vidare. Utan du behöver bara göra det jobbet som krävs för att hålla kvar i det du har. Sen tror jag för min del att jag kommer träna resten av livet, förmodligen varje dag, för min mentala hälsa. För att jag mår skit ifall jag inte tränar. Jag kan bara tala för mig själv. Jag tror att det är samma sak för alla andra, om jag ska vara helt ärlig. Men jag kan inte uttala mig. Jag tror att man mår bättre varje dag om man tränar. Och jag tror inte att det finns någon som kan ändra på det. Sen samtidigt så kommer jag inte argumentera. För ifall det är någon som tar illa upp. Du vet, det är alltid någon som tar illa upp. När man snackar om att utveckla sig och förbättra sig, så finns det alltid någon som tar illa upp. Och de tar alltid illa upp av saker som gör så att de känner sig träffade. Så till exempel så sa jag i en video att man ser bättre ut på lågt kroppsfett. Så att tar du dig ner till lågt kroppsfett så får du ett smalare, snyggare ansikte. Du får bättre X-form på kroppen. Allting blir bättre med lägre kroppsfett. Och någon skrev att det här är ett recept för ätstörningar. Jag hittar ursäkt, hittar vad som helst. Det är klart som fan det kan gå fel. Allting kan gå fel. Men om jag ska stå här och snacka om hur man kan förbättra sig själv. Hur ska jag kunna säga att du kan förbättra dig själv utan att såra känslorna på personer som har gett upp? Det går inte. För att om du har gett upp på att förbättra dig själv och jag säger hur du kan förbättra dig själv och du inte är villig att göra arbetet, så kommer det göra ont i din själ att lyssna på mig. Och smärta när jag säger saker som gör ont, när jag säger sådana saker. Möjlighet, som jag sa innan. Det är en möjlighet. Det är där du har möjlighet att förbättra dig själv, när det gör ont. Och om jag i början sa att det finns två typer av människor. Det finns en typ av människa som hör att oj, många kommer skippa detta passet, jag kan också skippa det. Och det finns en annan typ av människa som säger jag har en möjlighet nu kan jag ta mig före. Om du insåg shit, jag är den första typen av människa. Gissa vad? Det är smärta. Det är ont att höra det. Där har du möjlighet att utvecklas. För saker som gör ont utvecklar dig mer än saker som inte gör ont. Jag tror att alla egentligen vet om det där. Det är bara att ibland så är det bra att höra det konkret. Så att när du är på bandet och du gör jobbet och du vet om att inte andra gör jobbet, så mår du bra av det. Och du är inte sur över att du är på bandet och du vet bara jag jobbar så hårt och de andra jobbar inte hårt. Nej, du mår bra. När andra dricker alkohol och du inte dricker alkohol, du mår bra. Framförallt dagen efter, by the way. Okej, så vi går in här och... jag kommer börja med cardion. Du kan köra detta i vilken ordning som helst. Det spelar faktiskt ingen roll överhuvudtaget detta passet vilken ordning man gör de olika momenten. Men jag kommer att börja med cardio. Så det är cardio. Komma i form. Det är vader. Den viktiga sommarmuskeln som syns jättemycket. Sen så är det mage. Så är mage igen. Underarmar.
Jag blev distraherad av någonting utanför bilen. Vi syns där inne. Alltså någonting som är jävligt gött. Där att brorsan skaffade YouTube Premium. Familj, så det är någon sån här familjegrej. Så han bjuder in mig till det. Så nu har jag YouTube Premium. Och det är sweet. Det är riktigt sweet. Det, alltså jag hade det förut och jag skaffade det på diet. På tävlingsdiet, för jag insåg att det är värt 100 spänn i månaden att kunna välja vilken podcast eller vilken video som helst och kunna ha med den vart som helst och bara gå runt och ha det liksom. Så det är lätt värt, alltså jag tycker det är lätt värt 100 spänn i månaden. Och jag minns inte varför jag slutade med det faktiskt. Jag minns inte, det måste ha varit tuffa tider ekonomiskt som gjorde så jag slutade med YouTube Premium och sen började jag bara inte om. Jag vet inte varför, alltså det är, som sagt, det är lätt värt det. Alltså YouTube Premium är värt det, enligt mig. I alla fall, så med YouTube Premium ska jag hitta någon podcast eller någonting att lyssna på och få tiden att rulla. Jag har den på 5 eller kilometer i timmen. Jag har den på 5 i alla fall. Och det jag går på, det är att jag vill vara lätt obekväm i tempot. Alltså om jag skulle gått ute utan att tänka efter så hade jag gått lite långsammare. Så jag är lätt obekväm. Sätter inclinen upp lite grann. För att då behöver jag ändå gå riktigt lika snabbt för att få upp samma puls. Så jag kommer köra en halvtimme nu. Okej, så efter detta så börjar vi med vader. Börjar med vader. 20 reps. 4 set. Och efter varje set så anpassas vikten. Så om man upptäckte att okej, jag hade 20 reps. Men jag hade kunnat göra 25. Då höjer man vikten till nästa set. Om man upptäckte att jag hade bara 15. Sänker man. Så 4 set. Målet är att landa på 20 reps på varje set. Vilan däremellan. 1 minut ungefär. Mer än 1 minut. Då kommer man absolut man kommer prestera bättre. Man kommer kunna göra fler reps. Men man tappar pumpen. Så vi landar på 1 minut. Som vila. 20 reps. En liten paus i botten på varje repetition. Gör inte sånt som säger att man måste hålla den 2 sekunder i botten. Eller en viss tid. Även fast jag tror att det kan vara bra för många att komma igång på det sättet. Men poängen är inte att du måste ha en viss tid i botten. Poängen är att du måste ha ett dödstopp i botten. Vikten måste vara stilla. Varför? Jo, för annars studsar man upp den. För vaden, man kan se det lite grann som att den fäster som ett gummiband. Så att ifall man bara studsar så är det som att man gungar upp vinkeln. Alltså det är som ett gummiband som bara studsar. Men vi vill ha dödstopp så att det inte är gummibandet så att vaden faktiskt lyfter vikten. Och det är inte den elastiska funktionen. Som lyfter vikten. 20 reps första setet. Om du inte har den här vadmaskinen på gymmet. Ingen problem. Kör vilken annan vadmaskin som helst. Spelar faktiskt ingen större roll. Så länge du kan komma in hela vägen ner botten. Och kom upp hela vägen i kontraktionen. Sittande vadpress, inga problem. Stående, inga problem. Kan köra i Smith-maskinen. Inga problem. Kan köra i en benpress till och med. Och sätta fötterna längst ner på plattan. Så det handlar inte om exakt vilken maskin du kör. Det handlar om att stoppa in arbete i vaderna. Sätt nummer 2, let's go. Detta sättet var precis gränsfall, precis jag klarade. Så jag sänker vikten lite grann till nästa sätt. Det var precis så det sättet gick också. Så jag sänker vikten en gång till sista sättet. Nu känns det i vaderna. Pumpa lite extra. All right. Sit-ups och burpees. Jag kommer köra 20 sit-ups, sen 10 burpees. Sen ner igen, sit-ups, sen burpees. Sit-ups, sen burpees. Så 3 stycken superset. Först sit-ups, sen burpees.
Sikta på 20 sit-ups och 10 burpees. Om man inser sen att oj, jag kan inte göra 20 sit-ups längre, det är för tungt, eller jag klarar inte av 10 burpees, bara sänka det. Då kör vi. Sugo. Okej. Två klara. Sista nu. Okej. Fy fan. Det var jobbigt. Inte van. Detta måste jag fortsätta med. Detta är bra för mig. Detta är bra för mig. Okej. Underarmar. Nästa. Fortfarande lite puls från förra. Det känns jävligt bra. Burpees är nytt för mig. Inte kört det förut. Men jag tänker att det är ett bra sätt att få upp lite flås. Så det känns väldigt rimligt. Och nu i efterhand så känns det som att det är någonting jag borde slänga in i rutinen. I alla fall, underarmar. Har du inte denna maskinen på ditt gym, kan du ta en kabel, sätta en rak stång, ha den ner i botten och köra upp så här. Och sen kan du ställa dig på andra hållet, ha den bakom och curla upp så här med underarmarna. Det är den favoriten som jag har utöver denna maskinen. Man kan ta en hantel också, köra. Men jag har inte personligen, så jag har inte gillat lika mycket. Men whatever floats your boat, det du gillar mest, kör på det. Jag kommer köra denna. Kavla upp den. Och sen denna går på båda vägarna, så man kan både kavla upp den så. Eller andra hållet. Jag kommer köra tre set. 20 reps ifall det hade varit kabel. Den här jag kommer bara veva upp den tills det tar stopp. Och sen veva tillbaka. Så 20 reps på båda sidorna. Så 20 där, sen 20 där. Ett set, sen samma sak igen. Tre set totalt. Detta var lite för lätt vikt för mig. Så det jag kommer göra är att jag kommer höja vikten och köra exakt samma sak en gång till. Så det blir dubbelt så mycket för mig då. Men så får det bli när man tar för lätt vikt. Man kan inte ta för lätt vikt och sen bara säga att man är klar efteråt. Nej, då blir det extra jobb. Så jag gör exakt samma sak en gång till men höjer vikten. Det behöver inte ni se. Så oavsett, jag hoppas att du bockar av detta passet. Att du håller dig disciplinerad, du håller dig på banan, du har rätt mindset. Och så syns vi i nästa avsnitt av Det dagliga stålet.